Vi då är här från Glädjeresan, och Glädjeresan är ett initiativ av mig och Tommy från början, Tommy Wittedal, och jag heter Lars Ove. Och det började 1999, och vi har som enda målsättning att dela ut en väldans massa pengar där 100% av överskottet går direkt till något som vi i styrelsen och våra huvudsponsorer som är här har bestämt. Och i år blev det kvinnojouren här i Stenungsund som vi då ska ge pengarna till, och tro det eller ej, men det blev ett nytt rekord. Så vi är väldigt glada att idag, några veckor senare efter vi har haft våra stora aktioner, kunna dela ut en check till kvinnojouren från Glädjeresan på 850 000 kronor, 909 kronor. Och den här checken går då, det är alltså exakt vad vi fick in, det är beloppet vi fick in tack vare våra fansponsorer och tack vare mig. Och tack vare våra väldigt duktiga folk som har bjudit på de här sakerna. Våra huvudsponsorer är Stenungsbaden, det är Bäskusted, och det är Taxus, och det är Johnny Berntsson. Då ska jag så bara förstå du där, lite blygt. Och detta är våra fem huvudsponsorer, och de gör det möjligt att kunna dela ut så mycket pengar. Det är tredje gången vi gör det i Stenungsundsregionen. Första gången så delade vi ut tv-apparater till äldreboenden runt om i SDO-regionen. Andra gången så körde vi hjärtstartare, vilket gör att SDO-regionen nu är den region i Sverige som har flest hjärtstartare. Och i år då så tyckte vi det var dags för kvinnojouren. Vad det blir nästa år får vi se. Kan bli till mig faktiskt. Det får vi se. Men vi skulle vilja lämna över 850 000 kronor, 909 kronor till er i kvinnojouren. Varsågod. Vi måste skriva på den också. Det är helt otroligt. Vet inte vad vi ska säga. Det är så mycket pengar. Det kommer att göra sån stor skillnad, verkligen. Dessa familjer som kommer till oss, kvinnor och barn. Och män också för den delen. Det kommer att göra stor skillnad. Vi kan åka ut på utflykter. Vi kan köpa grejer till dem. Vi kan ge dem det där det lilla extra som de inte är vana vid. Och jag vet inte vad jag ska säga. Cecilia, säg något. Men detta är inte nog, för den här trevliga kvällen vi hade när vi fick in alla de här pengarna, så hade vi också väldigt bra gäster och bra företag från Stenungsundsregionen och ICA. Robert från ICA och Stendals bil. Som var så, för vi pratade väldigt mycket om vad ni saknar är, ni saknar hus och ni saknar bil, och här har vi en lösning tror vi, och eller framförallt ni som var det kom, stod inte där, var blyga. Det var ju så att Åke Stendal på Stendals bil kom fram till mig under kvällen. Det var ju en fantastisk magisk kväll överhuvudtaget, och vi var ju i toppform allihop. Och frågade mig, vad säger du Robert som kronan på verket? Ska vi ställa upp en bil till kvinnojouren under ett års tid till att börja med? Ja, vi kan väl säga att det är kul att kunna hjälpa till på det här sättet. Det är ju ett jättejobb som ni gör, den saken är klar. Så att det blir kul att få lämna över den till er. Om någon vecka ska vi lösa det. Ja. Det säger vi inte. Det är... Den här bilen är väldigt diskret, ska den vara, på, av olika anledningar. Så att, Man blir väldigt berörd, men man blir också arg att ni behövs. Ja. Och när man blir arg så vill man göra någonting. Och då känner vi att kan vi förse med en bil så kan vi i alla fall göra någonting. Så att det är jätteroligt att få kunna lämna över den här till er. Tack så mycket, ja. Verkligen. Tusen. Yes.